Det här är det fjärde programmet i serien Berättelser från det lärda Uppsala. Och vi ska bland annat berätta om snillet T. Svedberg. Om hans kontakter med August Strindberg och diktarens försök att framställa guld. Och om hur T. Svedberg räddar den världsberömda silverbibeln. Ja, det var decennierna runt 1900 som den moderna naturvetenskapen föddes. Då började till exempel den ofattbara resan in i atomernas och molekylernas värld. Det handlar om den största vetenskapliga revolutionen i mänsklighetens historia. Och forskarna, de tänkte nytt och stort och modernt. Året är 1906 och vi är i Uppsala. Spårvagnen hade kommit till stan, liksom en av den nya tidens forskare. Hans namn är T. Svedberg, en karismatisk superbegåvning som tar sig fram med expressfart i den akademiska världen. Redan i 20-årsåldern utnämns han till geni av förbluffade och annars inte särskilt generösa kollegor. 24 år gammal var han doktor och docent. Och 4 år senare, 1912, fick han en personlig professur i fysikalisk kemi. Vid den här tiden diskuterade man intensivt naturens innersta hemligheter. Det vill säga, fanns det eller fanns det inte atomer och molekyler? Genom att studera mikroskopiska partiklar i vattenlösning, så kallade kolloida lösningar, kunde Svedberg lämna besked. Jo då, både atomer och molekyler existerade, sa han. Men hur skulle man få veta mera om molekylernas uppbyggnad och storlek? Till exempel proteiner och andra livets byggstenar. Jo, genom att göra en genial uppfinning som efter mycket möda fungerade. Den så kallade ultracentrifugen. Det var inte många som trodde att den snurrande rotorn skulle klara de 70 000 varv i minuten som krävdes. Provet med lösningen förs över till en liten metallbehållare som vi ser här nere till höger. Och den placeras sedan i centrifugen. Med hjälp av en ljuskälla till höger här i bild och en fotografisk plåt avbildas förändringarna i provet. Molekylerna tvingas av centrifugalkraften ner i ett bottensediment som blir allt mer koncentrerat när centrifugeringen fortsätter. Den mörka bottensatsen består alltså av ihoppressade molekyler. Och detta var första gången man kunde samla ihop och synliggöra dessa livets byggstenar. Och här demonstrerar Svedberg själv sin unika apparatur. Själva det maskinella utförandet gjordes på Fysikalsk-kemiska institutionens verkstad under överinseende av vår verkmästare Ivar Eriksson. Man börjar då med ett ämne, ett stålämne som det här. Det här är från Wickmanshyttans bruk, ett särskilt segt stål. Och kommer då fram till såna här grejer. Man kan då komma upp i höga hastigheter, mycket höga centrifugalfält. Men vid provkörningar av rotorerna så händer det någon gång att de brister, som till exempel den här som hade var gjord av lite för hårt stål. Den brast vid cirka 85 000 varv minuten. Till slut kunde Svedberg så att säga förstärka tyngdkraften med 1 miljon gånger. Det vill säga 1 gram vägde 1000 kilo. Tack vare ultracentrifugen blev Svedberg en av de första som lyckades titta in i proteinernas okända värld och studera de så kallade makromolekyler
som är förutsättningen för livet på jorden. Och för det fick han Nobelpriset i kemi 1926. Och därmed sällade sig Svedberg till den lilla skaran av svenska Nobelpristagare som vi ser här på podiet. Längst till vänster sitter Per Lagerkvist och sen Georg de Evesi. I mitten Hans von Euler och så till Svedberg och längst till höger Manne Siegbahn. Till Svedbergs institution och Nobelpriset hade öppnat porten till en helt ny vetenskap, molekylärbiologin. Laboratoriet vid Engelska parken i Uppsala blev världsberömt och gästforskarna strömmade till. I centrum fanns förstås den karismatiske Svedberg. Men det fanns de som menade att institutionens verkmästare, Ivar Eriksson, borde ha fått en rejäl del av berömmelsen. Det var ju han som löste en rad praktiska problem i samband med ultracentrifugen. Det laboratorium som han byggde upp tillsammans med Svedberg finns fortfarande kvar i orört skick. Och det var här den ena rotorn efter den andra testades, totalt ett 20-tal. Varvtalen var enorma, ibland bortåt 100 000 varv i minuten. Och man förde noggrann bok över experimenten, som inte sällan slutade med att utrustningen sprack sönder eller plötsligt exploderade. Den här lilla lokalen finns alltså fortfarande kvar som ett museum. En tidskapsel där till och med Erikssons och Svedbergs gamla tvål finns på plats. Men långt innan Nobel och världsberömmelsen slog till hade den karismatiska Svedberg något nationell kändisstatus, inte minst i kraft av sina starka kulturella intressen. En av hans konstnärliga favoriter var vännen Isaac Grünewald, som målade det här porträttet av T. Svedberg och hans centrifug. En litterär favorit var August Strindberg, som ju kunde ses som ett slags kollega, närmast förhäxad av kemiska formler och en entusiastisk guldmakare. I skriften Nutidens guldmakeri beskrev han sin metod så här. En pappersremsa doppades i järnvitriollösning och pappret var färglöst. Nu röktes pappret över ammoniakflaskan och blev blågrönt. Därpå värmde jag pappret över cigarren för att torka det. Och nu blev färgen gulbrun. Slutresultatet blev guldglänsande flagor som jag ansåg vara guld. Skriver alltså den cigarrökande Strindberg i oktober 1896. Drygt 10 år senare kontaktades författaren av T. Svedberg som frågade om hans omfattande kemiska aktiviteter. Och guldmakaren svarade snabbt i ett brev till docenten Svedberg vid Kemikum i Uppsala. Brevet är skrivet med ett bläck som diktaren själv framställt och möjligen har kuvertet bevarat ett av hans fingeravtryck. Strindberg är förtjust. Slutligen tyckes jag fått ett öra som hör mig. I manuskript äger jag ett skåp med kemi, ett par tusen sidor, 20 års mödor. Året därpå, 1909,
träffades herrarna i Strindbergs bostad i Blå tornet vid Drottninggatan i Stockholm. Och under rubriken Möte mellan två genier berättade Svedberg 40 år senare i Svenska Dagbladet om mötet. Han ville köpa Strindbergs kemiska manuskript, vilket denne avböjde. Vid det här laget hade guldmakaren dessutom insett att docenten var måttligt imponerad av hans kemiska verksamhet. Svedberg upprepade experimenten, men något guld ville det inte bli. Och senare publicerade han den här skriften. Strindberg var en ren amatör på området och dessutom främmande för all verklig forskning, skrev till Svedberg om den i övrigt mycket beundrade Strindberg. Uppsatserna i kemi i blåböckerna kallar Svedberg små stilistiska mästerstycken av bestickande idioti, verkliga pärlor av absurditet. Han kunde formulera sig när han ville, professorn. På Slottsbacken i Uppsala ligger universitetsbiblioteket Carolina Rediviva och innanför dess murar finns ett av vårt lands dyrbarare boksamlingar. I Carolina-bibliotekets samlingar finns en världsberömd dyrgrip, Ulfilas bibel, som är cirka 1400 år gammal. Ja, så här lät det i SF-journalen för omkring 80 år sedan. Men bara några år tidigare hade silverbibeln, som förvarats i sina pärmar av silver, hotats av en smygande katastrof. Den gotiska texten som munkarna i Ravenna skrev för drygt 1400 år sedan hade med tiden blivit delvis osynlig. Och nu, efter Strindbergs guldmakeri, stod problemet med den världsberömda bibeln på tur för T. Svedberg. Det var han, trollkaren från Uppsala som han kallats, som skulle göra den synlig igen. Man utförde komplicerade fototekniska experiment i källaren under universitetsbiblioteket i Uppsala och på Akademiska sjukhusets röntgenavdelning. Och här ser vi T. Svedberg till vänster med den assisterande fotografen Ivar Nordlund vid den unika fotoutrustningen. Omvärlden häpnade och den snillrike professorn väckte stor uppmärksamhet. Trolleriet beskrevs i en liten skrift om Codex Argentus, alltså silverbibeln. Man hade bland annat använt fluorescens med ultraviolett ljus. Silverbibelns osynliga text hade gjort synlig igen. Och 1927, när Uppsala universitet fyllde 450 år, var uppståndelsen kring den berömda bibeln om möjligt än större. Kung Gustav V och allt vad riket hade av fint folk var i stan. Och man sparade inte på krutet. En höjdpunkt vid jubileet var presentationen av en helt ny och läsbar version av silverbibeln. En faksimilutgåva, det vill säga en fotograferad version som gjorts läsbar tack vare T. Svedberg. Men för att kunna fotografera varje sida av originalet hade man tvingats ta isär klenoden. Och här ser vi de inbindningstrådar som bevarats. Och sedan dess så finns det ingen riktig silverbibel i bokform. Den hade förvandlats till ett lösbladssystem. Och som förvaras i ett hemligt källarvalv i Grusåsen under Carolina Rediviva. Vid celebra tillfällen plockas bladen fram i ljuset för att studeras och fotograferas. Det är den, det fortsätter. Ja.
Mellan skyddsarken av så kallat syrafritt papper ligger de gamla bibelsidorna av pergament. Och troligen är de tillverkade av getskinn. Totalt så finns det 187 såna här pergamentsidor i källarvalvet i Uppsala. Och här avbildas två av dem med hjälp av en digital fotoutrustning. Och poängen med den här metoden är förstås att man kan hantera och detaljstudera texten utan att röra vid originalen. Man har diskuterat att ta fram en helt ny digital version av silverbibeln som visar originalets färger och som kan användas lokalt av forskare över hela världen. ...300 år tidigare, i 1600-talets Uppsala, hade just silverbibeln orsakat stor uppståndelse. Och då handlade det om hur den självsvåldige Olof Rudbeck hanterat den gamla handskriften. Han hade alltså fått för sig att Sverige och gamla Uppsala med dess väldiga gravhögar var den västerländska kulturens urhem på jorden. Och för att styrka detta påstående manipulerades texten i silverbibeln, vilket vi idag lätt kan visa tack vare till Svedbergs insatser. Förfalskningen kan ha gjorts av Rudbeck själv. Men det fanns faktiskt en förfalskarverkstad i det dåtida Uppsala, där diverse handskrifter fick nytt innehåll. I det här fallet handlade det om en enda mening och ett enda nyckelord. Originaltexten i silverbibeln berättar bland annat att Jesus vid ett tillfälle befann sig i ett tempel och i dess pelargång. Och det är ordet ubisvai som betyder pelargång. Med hjälp av kniv och silverfärg och pensel förvandlades två av bokstäverna. Och istället så stod det nu Ubisali, det vill säga Uppsala. Resultatet blev alltså att Jesus nu befann sig i templet i Uppsala, vilket passade perfekt för Rudbecks syften. Och tack vare att Uppsala nu nämns i den urgamla silverbibeln fick orten mycket gamla och fina anor, vilket bekräftade Rudbecks tes om Sverige som kulturens urhem. Och några hundra år senare, efter äventyret med silverbibeln, var T. Svedberg redo för ett nytt projekt. Under andra världskriget drabbades det svenska flygvapnet av stora svårigheter. Planens bränsleledningar och packningar krävde ett gummi som var oljebeständigt och som köptes in från utlandet. Men på grund av kriget så sinade den här importen. Och det blev förstås kemisten Svedberg som fick rycka ut och skapa ett nytt så kallat konstgummi. På institutionen i Uppsala byggde han upp en stor och mycket eldfarlig försöksanläggning under protester från professorskollegorna. Råvaran var acetylen och projektet lyckades. Det svensktillverkade konstgummit döptes till Sveopren. Ett namn som associerade till både Svedberg och Sverige. Och till slut startades tillverkningen på ett par industrier och fick stor betydelse för vårt försvar. Men vid det här laget var en helt annan och mycket dramatisk vetenskaplig revolution på väg. Och den skulle snart bli uppenbar för alla. Domedagsbomben blev symbolen för en helt ny epok inom naturvetenskapen. Atomforskning, som den kallades då. Och Svedberg insåg snabbt dess enorma möjligheter. Redan några år senare hade han trollat fram en helt ny anläggning i Uppsala för att studera atomernas värld. Han var en ekonomisk fixare och övertalare av väldiga mått och kände alla av betydelse. Och så invigdes Gustav Werners institut för kärnkemi.
för mig utgör vår fredade Nobelpristagares blotta namn en tillräcklig borgen för företagets höga vetenskapliga halt och betydelse. Anläggningen byggdes upp kring en jättelik elektromagnet och var avsedd för ren grundforskning. Men så ledde man ut en mindre partikelstråle via ett långt rör till ett operationsrum för behandling av cancerpatienter. Atomkniven, en världssensation, var född. 1957 skrev Uppsala-forskarna in sig i medicinhistorien. Och på det här pionjärfotot så ser vi från vänster Svedberg, anatomiprofessorn Bror Rexed och så den snillrike strålningsbiologen Börje Larsson. En 60-årig kvinna med livmodercancer blev den första patienten i världen som behandlades med strålen. Efterhand övergick man till andra cancerformer, bland annat tumörer i hjärnan och ögonen, men också Parkinson-patienter. Och idag riktas protonstrålen bland annat mot patienter med prostatacancer. Än en gång hade alltså T. Svedberg lagt grunden för något nytt och bestående. Och han hade gjort det som pensionär, mer än ett halvt sekel sedan han anlände till Uppsala. Hans charm och mångsidighet var enorm. Och en imponerad kollega kallade honom den sista store och allomfattande naturforskaren i klassisk mening, med en enastående intuition. Ja, där försvann alltså en charmig Nobelpristagare. Kan man säga att han uppfyller kravet på ett geni, Tore Frängsmö? Ja, det kan man. Han var väl något av ett ideal för ett geni. Han var ung, han var begåvad. Han blev professor redan vid 26 års ålder, vilket var mycket ovanligt. Han var dessutom begåvad på många områden. Det var bara en egenskap han saknade, sa hans gode vän Ingemar Hedenius. Och det var att han saknade totalt känsla för musik. Jag vet, han avskydde musik. Ja, och det störde ju naturligtvis hans gode vän som var mycket musikaliskt avancerad. Flöjtspelaren. Just det. Det här tiden runt till Sverige var ju förstås en blomstringstid för naturvetenskaperna i Uppsala och i Sverige. Jag har fått intrycket att den internationella lyskraften runt den här tiden påminner lite om Linnés tid, alltså för ett par hundra år sedan. Är det riktigt? Ja, det var det. Och mycket berodde, inte allt, men mycket berodde på att T. Svedberg skapade en sån kreativ miljö. Det blev så inspirerande. Han fick studenter från hela världen. Unga forskare kom och ville lära sig i hans laboratorium. Nu fanns det väl stora stjärnor, eller på att säga stora begåvningar utanför naturvetarnas krets också, samtidigt alltså här också. Ja, det finns ju en hel del att ta fasta på. En som man direkt tänker på, det är ju Henrik Schück. Bjessen, som var professor i litteraturhistoria. Han var ju så mångsidig. För det första behandlade han all litteratur, kan man säga, från antiken fram till den moderna tiden. För det andra så breddade han litteraturbegreppet så att det var inte bara den sköna litteraturen, utan det var ekonomisk litteratur, politisk litteratur, olika typer av facklitteratur som han behandlade. Och så hade han ju en intressant fight med Svenska Akademien. Ja, det hade han. Det ansågs ju självklart under många år att det var Schück som skulle väljas in. Men Carl David Avicen, som var ständig sekreterare, han tyckte inte om Schück. Bland annat för att Schück hade recenserat honom negativt en gång i tiden. Så han gjorde allt för att stoppa hans inval, och han lyckades också. För Avicen var en envis och långsint person. Så det var först efter hans död som Schück fick den här platsen i Svenska Akademien som många ansåg väldigt naturlig. Sen träffades ju de här båda herrarna, den giganten Schück och den lille Wirsén, vid ett jubileum här i Uppsala.
ett berömt tillfälle. Ja, det var 1907 när man firade Linné. Och Schück stod då som rektor framme på podiet och tog emot lyckönskningar från olika institutioner och akademier. Men när Wirsén kom och sträckte fram handen, då gjorde inte Schück detsamma, utan han höll sina händer bakom ryggen. Och det blev mycket uppmärksammat. Det var en väldig skandal i ankdammen, akademisk ankdammen. Ja, det var det. Men alla förstod ju, alla visste vad som låg bakom. Och vid sidan av då bjässen Schück så fanns det ett helt gäng begåvade arkeologer här i Uppsala. Ja, det märkliga med arkeologerna är ju att de hade en ny vetenskap. De första professurerna kom ju i början på 1900-talet. Och därför är det kanske särskilt imponerande att de på så kort tid skaffade sig internationellt framskjutna positioner. Och arkeologin var ju uppdelad i en nordisk arkeologi och en klassisk arkeologi. Den nordiska, den satte sökarljuset på Mellansverige, inte minst på Uppland. Den första professorn Oskar Almgren studerade hällristningarna och klargjorde deras innebörd. Och han grävde ut den här berömda Kungbjörns hög i Uppsala väster om stadskärnan. Hågahögen alltså. Hågahögen. Mm. Och han gjorde det tillsammans med prins Gustav Adolf, alltså den blivande kung Gustav VI Adolf. Och då fann de till sin förvåning att denna grav var från bronsåldern. Det vill säga från ungefär 1000 före Kristus. Och den var alltså mycket äldre än gravarna i Gamla Uppsala. Men sen var det också ett par internationellt betydande arkeologer som fanns här. Ja, ska man tala om riktigt originella insatser så står ju Torgny Säve Söderberg, tycker jag nog, i en klass för sig. Mm. Han var alltså den första professorn i egyptologi. Han var bara 36 år när han blev professor. Och han gjorde stora utgrävningar i Nubien och Egypten. Och sen, när man skulle anlägga den stora Aswan-dammen i Nilen, då var Säve Söderberg en av ledarna för UNESCOs stora räddningsexpeditioner. För att man skulle försöka bevara en del som annars bara skulle ha spolats bort. Mm. Och det handlade huvudsakligen om det här Abu Simbel-templet som man då skulle flytta. Ja, det är riktigt. Under vatten. Och därmed så säger jag tack till Tore Frängsmyr som återkommer i nästa avsnitt av Berättelser från det lärde Uppsala. Då ska vi berätta om mannen som hittade den felande länken, alltså Pekingmänniskan.